All right. Perfekt. Ljusdisciplin är go. Jag avancerar mot alfa. En taket alfa. Kan du sänka honom? Det kan jag nog. Han är sänkt. Uppfattat, korsar ner En mot till, en huvudet. till! Taket alfa, han är nedkämpad. Bryter in. Kör, kör, kör! Jag täcker övervåningen. Klart, klart. Undervåningen klar. Jag har fattat. Kort trappan. En fiende. Nerkämpad. Jag har fattat. Bra jobbat. Nerkämpad. Nerkämpad. Bra där. En till. Jag har dem. Nerkämpad. Klart. Jag är orimligt glad över att... Vänta! Nerkämpad. Yes. Vi går ut, eller vi stackar upp på utgången mot på andra sidan då och förbereder för att avancera mot Bravo. Jag stänger dörren efter så att vi inte tar fel på dörr. Fick du honom? Jajamän. Bra, kom ner. Jag ska bara hitta trappan. Jag hörde någonting men oklart varifrån det kom. Yes, öppna dörren. Vänta, vi ger oss själva lite rök först innan vi rör på oss. Wow, där var han! Var det där? Vänta. Kör en rök till. Förvänta dig att han är bakom stenmuren nu. Skyttar... Charlie ned, engageras. Taket! Yes, jag engagerar dem just nu. Laddar om. Gå mot Bravos vägg. Bravo långt. Jag tar eld. Oklart varifrån. Jag kan inte se vart elden kommer. Skogen bakom Bravo. Han har aktiverat. Bravo, höger. Nedkämpad. Jag nedkämpade killen Bravo. Jag rör mig mot Bravo. Våning Alfa. Retirera tillbaka in i Alfa mitt tag. Nej, svar nej. Jag tror jag nedkämpade killen på andra våningen Alfa. Strömmen är bruten till Bravo. Uppfattat. Jag förbereder att gå in. Fullladdat magasin. Signalerar att jag är friendly. Kommer. Så. Is it clear? Nedkämpad taket. Nedkämpad. Det är lite kul att köra liksom low ready i CQB. Lite Fompson-grepp sådär. Klart. Vänta, jag ska bara kolla dörren här. Jävligt klart. Det finns bara en trappa här upp till taket. Oh fan, det var inte du. Fienden nedkämpat. Jag får liksom bara vänta. Hanna Limpovic ser inte ut som en terrorist. Nu är det snällaste du någon har sagt om mig. Yes. Det verkar vara klart här i alla fall. Frågan är nu om det finns en... Ah, jag hoppar ut. Vänta. Flytta, backa lite så jag kommer förbi och fram. Oh fuck! Jag rör på mig. Så. Strömmen bruten. Charlie, laddar om.
Jag bara hoppades på att det där var du, för hade det inte varit det hade jag varit väldigt, väldigt död. Förbered dig, inbryt, inbryt, inbryt. Klart än så länge. Fortsätter till andra våningen. Klart. Oh fan. Det är någon jävel där ute. Oklart vart. David, nedkämpad. Jag rör mot David. Förbered dig kast med liten boll. Jag tror den där gick in. Jo då, det gjorde den. Se, skolgymnastiken är värd någonting. Jag förbereder inbrytning på kortsidan. Inbryt, inbryt. Källaren klar. Inbryter övervåning. Ja, för att jag rör mig för trappan. Jag försöker ha ficklampan på hela tiden så att du vet att det är jag när du ser mig. Jag gör samma. Det går visserligen emot vad Chris the Cop säger om ljusdisciplin, men just nu skiter jag i det. Ja, jag trodde du skulle vara lite mer övervåningen, men naja. NDOA. Yes, då börjar jag bara jakten på de vi har missat. Och den jakten tar oss nog ut i den stora farliga skogen, är jag rädd. Sannolikt.